då var det en ny dag. Vilka härligt väder som igår. Idag är målet att ta oss upp på en fjälltopp. Så vi fuskade och tog bergbanan, den första biten. Men vi har ungefär 750 höjdmeter att ta idag. Det ska vara en härlig vandring tydligen. Så vi ska börja gå nu efter en liten grusväg. Just här så de på att bygga för en ny linbana. Just nu följer vi en väldigt frodig väg. Väldiga träd och väldigt tätt runt omkring. Väldigt lättgånget. Lite fågelsång i bakgrunden. Ja, vyerna är väldigt skiftande. Helt plötsligt så lämnar man skogen och en helt annan vy visar sig. Ja, det är rejäla stigningar här i Alperna. Det märks att det är 750 höjdmeter vi ska upp på. Hallå! Hallå då! Hej! Hejsan! Ja, vi har klarat oss från regnet fram tills nu. Så nu har det börjat regna en del. Då är det inte helt fel att ha ett paraply med sig.